1434 eller 1452 och 1450. En vattenpump pumpar upp 20 liter vatten per minut. Hur mycket vatten pumpas upp på en timme? Så har vi 20 liter per minut. Då har vi per minut, då har vi 20 minuter, en liter per minut, och vi har 60 minuter på en timme. Minuter, inte timme. 60 minuter. Då får vi 1200 liter.